han vill ha och handlägga alla de här dokumenten som vi kräver in, vilket resulterar i att vi faktiskt kanske inte hinner träffa de klienter vi borde träffa, och vi har aldrig tid till att i samtal och i mötet komma till ett förändringsarbete. Men hur känns det då att sitta framför någon som du vet behöver någonting, eller och på något sätt att du blir manusstyrd i hur du ska gå tillväga och vet att det kanske inte leder? Eller är det så du känner? Ja, och det blir en inre konflikt, och det är väl därför vi har startat det här nätverket. För att de här berättelserna som syns i bloggen är ju inte ett fåtal, de är många, och det är många som känner likadant. Men nu pratar ni sinsemellan om det här då? Just i nätverket så ses vi. Vi har nätverksträffar, man ska säga, en gång i månaden. Och vi försöker bilda opinion på olika sätt. Det här med bloggen är ett sätt. Men vi träffar ju också politiker och är med i olika typer av andra aktiviteter där vi bjuds in och så vidare. Men ni kallar ju den här kampanjen "Nu bryter vi tystnaden" också. Och vad är det ni menar? Vad är det som bryts, och hur skiljer sig nu från annat? Ja, alltså vi menar på den socialtjänst som vi har idag främjar inte möjligheten till att ta upp och lyfta frågor som vi tycker behöver utvecklas och som vi tycker behöver förändras, utan det blir en väldigt tyst organisation, och det är den vi försöker bryta. Vi vill lyfta de här frågorna i alla fall, och menar på att vi måste vara flera som gör det, så här som till exempel i nätverket. Vi kan inte göra det här en och en, det går inte, vi når inte fram, vi hörs inte. Och då är det politiker ytterst som vill påverka för att ge mer pengar, satsa mer pengar, eller? Satsa mer pengar, resurser till olika typer av insatser, men det handlar också om kraft på golvet, händer, fler händer. Vi måste bli flera som kan få ner våra ärendemängder så att vi har en arbetsbelastning som är realistisk i förhållande till vad vi ska kunna göra. Men de som påverkas ytterst av det här är ju såklart det som man säger klienter, va? Alltså de medborgare som söker sig till er. Vad säger de? Har ni fått några sådana reaktioner från dem om det här efter kampanjen? Ja, vi möter ju, det är klart, ytterst blir det ju att det här slås ner på de kommuninvånare och medborgare vi möter. När vi inte känner eller kan utföra ett jobb, så märker ju de det första hand förstås. Och de är ju frustrerade, och vi träffar ju individer och familjer varje dag som känner vanmakt, och självklart så tycker de också att mycket av de här frågorna bör lyftas. Men det är svårt kanske för alla att se att det finns liksom strukturella mekanismer i det här. Då. Det är just att det inte handlar om kompetens eller den enskilde socialhandläggaren eller socialsekreteraren. Men nu är det ett samtal i alla fall som är satt igång. Vi får önska er lycka till också, och tacka så mycket, Nadia Gürsoy, som alltså kommer från nätverket "Nu bryter vi tystnaden". When the summer do, I felt pressure. Don't wanna see the numbers, I wanna see heaven. You say, could you write a song for me? I say, I'm sorry, I won't do that happily. When I go home, I tend to close the door.